Och sen nu sitter vi här vid AIKs prisskåp. Pokalerna, priserna, utmärkelser. Vad tänker du? Jag tänker vinnare. Det är det man tänker på. Både när man ser priserna, men sen när man ser själva AIK-märket är ju för mig vinnare. Tänker du på det tidiga eller det nya? Nej, men allmänt. AIK är väl ett lag och en klubb som är vinnare. Det är ju så pass stort i liksom Sverige, så det är väl... De ska ju alltid vinna liksom. Ja. Det är ju självbilden i alla fall av AIK. Ja, ganska mycket sanning i det också. Ja. Är det tillräckligt med pokaler här, tycker du? Det kan väl komma mer. Man ska aldrig vara nöjd så. Nej. Det är ju lite den börn där det är att representera AIK, att man har den vinnarmentaliteten och de kraven att det ska hela tiden. Det beror på vem man är. För mig skulle det inte vara en börda, för mig skulle det vara en ära. Jag menar, spelar man en sport i elitnivå och i en sån klubb så tycker jag man... alltid ska sträva efter att vara vinnare. Och då är det mer nära än börda. Och du har ju representerat AIK. Det har jag. På fotbollsplanen. Mm. Hur var det? Att... Det var stort. Jag är ju AIK-are, såklart. Blev värvad av dem från min moderklubb Reimers när jag var 15 år. Direkt upp i A-laget. Och då var de i division 1. Så där spelade jag 5 år innan jag gick över till konkurrenten Hammarby. Mm. Och hittade hem igen sen. Och hur var det att gå till ett lag som Hammarby om man nu är genuin AIK-are som du är? Jo, men det är lite annorlunda på damsidan. Rivaliteten på herrsidan är lite mer större. Jag behövde liksom nytändning. Jag hade gjort mycket AIK och jag behövde nytändning. De kontaktade mig, jag gick dit. Var där i 3 år innan jag kom tillbaka till AIK. Men berätta, hur var det på riktigt att ta på sig en Hammarby-tröja när man är AIK? Ja, men tröjan värmer, men man vet att man har hjärtat, så det är en helt annan grej. Men man får vara professionell. Jag menar, det jag gjorde i Hammarby var jätteviktigt för mig också. Jag gjorde bra år och det var där jag fick min A-landslagsplats också. Så det, jag ångrar ingenting såklart. Just det, och du fick pris också den säsongen. Jag blev nominerad till... årets genombrott, vann inte det priset, men jag vann skytteligan i Hammarby det året, 2008 tror jag det var. Så jag gjorde bra säsonger där också. Jag tycker det var fascinerande att man kan göra ett sånt uttalande som du gör när du är på toppen av just det året, var det 2008? Ja, 2008 tror jag. Vinner skytteligan, nominerad till bästa eller genombrottsspelare och du gör det för Hammarby. Mm. Och svarar självklart att AIK är ditt favoritlag. Ja, men så är det väl. Mm. Man måste ju hålla sig professionellt, men jag menar, det är inte så att man blir bajare för att man går dit. Och nu är du då nominerad till att sitta i styrelsen för AIK. Stämmer. Kan du berätta, vem skulle du säga att du är? Oj, svårt. Vem är jag? Jag är en gammal elitfotbollsspelare. Alltid hållit på med fotboll och liksom idrott. Pluggar idag till socialpedagog. Älskar och jobbar med barn och ungdomar. Har gjort det sedan jag var liten själv. Alltid tar hand om folk och människor och barn. Blir klar nu i sommar. Mamma till 2 döttrar. Och spelar idag futsal i Falcao och svenska damlandslaget. Så futsal är min sport, måste jag säga. Men du har gjort en resa, kan man ju säga. Mm. Kan du berätta hur hamnade du där du är idag? Du kommer från Iran från början? Jag kommer från Iran, precis. Kom hit till Sverige när jag var 2 år gammal. Alltid haft en familj med idrott, liksom, spelade idrott. 2 storebrorsor som spelade fotboll. Moderklubb Reimers, så det är liksom söder. Jag är uppväxt på söder. Och bara liksom haft fotboll som mitt liv. Fotbollen har utvecklat mig som människa. Jag är en väldigt stark, har bra självförtroende. Vet vem jag är, väldigt trygg i det. Kanske också varit en... sån grej som kanske har förstört för mig i min karriär med den vinnarmentaliteten jag har haft, med den attityden. Kanske inte riktigt har passat in i svensk fotboll. Men jag har alltid stått på mig och jag la väl av ganska tidigt i min fotboll. Men det är ingenting jag ångrar. Jag började spela futsal för typ 3 år sedan. För skojs skull skulle det vara. Men det finns inte för skojs skull för mig. Jag brukar säga så här, för mig är roligt att vinna. Så det blev väldigt seriöst snabbt och vann SM-guld förra året med Falcao. Och representerar nu just nu damlandslaget också. Mm. Och du har spelat fotboll och representerat AIK på fotbollsplanen. Du har också varit tränare för AIKs damer. Precis. Jag fick hjälpa till Mattias där som assisterande tränare. Jag har tagit en utbildning där i fotbollen då. Började som assisterande och det passade bra. Jag fick vara med och liksom nöta de här individuella spelarna och gå in på teknik och små grejer. Men det blev en förändring där. Ville att jag skulle ta över. Väldigt hastigt, rätt eller fel vet jag inte. Men jag tog över
Och det var ett ganska ungt lag, kanske, som inte kanske var redo för allsvenska, men det var väldigt talangfulla spelare. Men kanske inte hade allt som krävdes för just allsvenska. Men det var väldigt nyttigt ändå att ta över ett AIK dam liksom, som huvudtränare. Mm. Men som att sitta i styrelsen för AIK, vad betyder det att du har den här erfarenheten av att ha spelat för AIK, varit en del av AIKs damer och vet förutsättningarna? Alltså, jag tror att jag kan bidra med mycket just erfarenhet. Både på plan, vad jag tycker om damfotboll, men också att jag har varit tränare. Och för mig är liksom så här, det jag tänker på om jag ska sitta i styrelsen är så här, vad vill AIK med damverksamheten? Vad vill AIK med damverksamheten skulle jag säga? Är det ett problem att man inte riktigt har någon plan? Ja, för mig är en stor fråga, varför är inte AIK dam på elitnivå just nu? Hur kommer det sig att de har spelat i division 1 ett tag? Varför är de inte de elit? Och hur kan det vara så att vi i AIK har en sån bra ungdomsverksamhet, men varför försvinner de spelarna till andra klubbar? Varför lockas de inte kvar och blir elitspelare när vi är ungdomarna i elit, men varför blir inte A-laget elit? Och det är en jättestor fråga för AIK som jag tycker de verkligen ska ta upp. Och hur skulle du själv svara på den frågan? Varför är inte AIKs damer i toppen och vinner? Det är väldigt svårt på det här sättet att svara så, men jag tror det handlar om att jag förstår det här med att man inte kan ha 20 proffsspelare, för de pengarna finns inte. Man kan inte heller tro, nu jag är en tjej, det kan låta fel att det kommer från mig, men man kan inte heller tro att man bara ska leva på herrarna. För jag menar, de drar in pengar, det kan inte bara damerna leva på. Utan vad behöver damerna göra för att få in pengarna? Jo, det handlar om sponsorer, det handlar om kanske ett nytt tänk. Problemet som AIK tycker jag har haft historiskt med styrelser, det är att det är inte så lätt att sätta sig i en styrelse och förstå vad uppgiften är för själva styrelsen. Det kan lätt bli så att man tror att det bästa man kan göra är att kliva ner på kansliet eller använda sig konkret, lägga sig i arbetet och kanske inte tittar det där lite längre perspektivet framåt och använder sina kontaktnät. Antingen med, för de här lite större besluten som ska tas och hålla en linje där. Mm. Du har ju ingen tidigare erfarenhet av att sitta i styrelser. Vad tror du att du kommer kunna bidra med? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har inte tittat i någon styrelse alls. Jag blev väldigt smickrad överhuvudtaget. De ringde mig och bara hade liksom nämnt mitt namn för AIK. Och jag var väldigt tydlig med det också, att jag har inte suttit i någon styrelse. Jag kommer inte kunna snacka ekonomi och liksom juridik och liksom allt sånt där. Men jag kan bidra med erfarenhet av planen som spelare, som tränare. Och någonstans, oavsett vilka som sitter där och vilka som kan allt med pengar och PR och hit och dit, så landar det ändå på plan. Och där kan jag komma med liksom min kunskap, och det tror jag är väldigt viktigt. Och varför jag tror att jag kan det också, väldigt så här, jag är väldigt, som jag sa, jag är väldigt rak. Jag kommer inte sitta här med personerna. Även om de har sina kompetenser, så vet jag att jag har min kompetens. Och jag kommer lita på den och försöka få med hjälp av deras kunskap få fram mer av det jag kan. Och det är så här, nu måste vi ta tag i vad vi vill med AIK damfotboll, AIK ungdomsverksamhet. Vad kan vi göra? Och väcka de frågorna i styrelsen. Tror jag verkligen behövs. Mm. Vilka frågor ligger dig varmast om hjärtat att driva? Nej, men just att det ska bli ett elitlag igen. Vad vill vi just nu med AIK damfotboll och ungdomsverksamhet? Och det vi vill, görs det någonting åt det? Så att det inte bara landar någonstans på papper eller på massa liksom mål, utan vad behöver vi göra från styrelsens håll? Vad kan vi göra för att det ska landa på plan liksom? Att väcka de frågorna tror jag är väldigt viktigt, och där tror jag att jag kan bidra med. Mm. Finns det någonting som du brinner extra mycket för när det gäller ungdomsverksamheten? Alltså, jag brinner ju allmänt för barn och ungdomar. Och just att det händer väldigt mycket med barn och ungdomar. De har liksom problematik i skolan, och försöka få in idrotten i livet tror jag räddar upp mycket för ungdomar. Och att få göra det i AIK så tror jag det är väldigt viktigt. Just att jag brinner bara för barn och ungdomar. Jag tror väldigt mycket på att idrotten kan göra mycket. När du beskriver att AIK ska, vad AIK ska bli. Men hur skulle det där gå till? Som sagt, det är väldigt svårt för mig att veta just nu. Men det är ju någonting jag vill liksom sätta mig in i. Och se, vad kan vi göra? Vad vi har ett märke. Vi har bra ungdomsverksamhet. Vi har ett elitlag. Vad kan vi göra för att få det här att gå ihop? Hur kan vi koppla ungdomsverksamheten till elitseniornivån? Hur kan vi koppla skolorna som vi har, alla ledare som vi har liksom runt i skolorna och i klubbarna? Hur kan vi få en helhet i det här för att liksom få upp AIK i toppen igen? Det tror jag är väldigt viktigt.